utbyttmister och får inte finns bakom då benyttes henne Ondrasek möjligheten till att sätta en stopper för revolturken och få en timing av checkaren. Zdenek, Ondrasek, congratulations, you are in Tippeliga again. Thanks, that's nice. Trefuje se Zdeněk Ondrášek. Konečně sikra plas i Tippeligaen. Ondrášek får vente om. Zdeněk Ondrášek skårer sitt andre for kvelden. Da har... Akkurat motsatt av det han som er inne på. Så sklir Arneberg. Ondrášek alene mot Horn. Men får den kjempemulig til å... Så går det mot mål! Oj, den sitter den! Och Tromsø är... ...till draget.